Lösekvationen ekvationen här då. 2m genom 5 är lika med minus 10. Jag börjar med att multiplicera med 5 på båda sidor. Multiplicerat med 5, multiplicerat med 5. Och Det som händer här då det är att femorna på vänster sida tar ut varandra. Så kvar har jag två stycken M är lika med minus 10 multiplicerat med 5. Det är ett negativt tal multiplicerat med ett positivt. så det blir negativt så minus 50. Sedan så dividerar jag båda sidorna med 2 för att få veta vad M är. Så M är lika med minus 25.